Fabians fest är en bok om en liten pojke, Fabian. Jag tror att han är ungefär 5 år. Och han, ja, jag tror att han bor bara med sin mamma. Och den här boken, den handlar egentligen lite om krocken mellan barnens fantasivärld och den vuxnas ändå rationella värld. Och händelsen är så här att Fabian och mamma ska gå på en stor fest. Men innan de kommer iväg, och jag tror att det är rätt realistiskt, då måste de leta efter en massa saker. Och Fabian, när han då står och väntar, så börjar han prata med mamma. Ja, jag vet något kul, sa Fabian. Vuxna som cyklar med stödhjul. Gamla gummor med stödhjul, fina farbröder med stödhjul. Stödhjul, sa mamma. Mamma hör egentligen inte vad Fabian säger. För hon håller på och letar. Fabian kunde inte vara tyst. Det var ju fest i stan idag. Världens bästa fest. Kanske fastnade en tårta lika stor som torget. Och klubbor som växte i träden. Kanaler fyllda med saft. Övergångsställen med vispgräddesträck. Han hittade på hur mycket som helst. När de kommer ut i stan, då visar det sig att allt Fabian har nämnt och mamma inte riktigt har hört finns där ute. Och allt som han har fantiserat är sant. Så hon kommer in i Fabians fantasivärld. Och den visar sig vara ganska skrämmande för henne. Ja, hon är ju inte van med att möta en elefant på gatan. Så Fabian tar hand om henne, kan man säga, i sin värld. Uppdraget var att jag skulle göra barnboksveckans bok i Holland. Och barnboksveckans bildbok ska vara en bok som gör att egentligen barn känner sig lockade till att läsa bildböcker. Och så trycktes den i en enorm upplaga, 52 000 exemplar. Och mottagandet var bra, för den såldes slut på en vecka. Så det var helt otroligt. Det var nästan pinsamt. För jag var ute på en turné i 2 veckor. Och efter en vecka så fanns det inga böcker. Jag tror att jag lärde mig av Astrid Lindgren. Att man kan kombinera. När man är som vuxen. Att man kan ha barnasinnet kvar. Men samtidigt också kan ha en mognad av en vuxen person. Så att man också. Att det tillåtet att blanda det lekfulla och det humoristiska med det allvarliga och det svåra ibland. Att man får göra alla de där hoppen. Fabian drog upp täcket. Imorgon, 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 sa han. Imorgon blir det roligt. Vad händer då? Frågade mamma. Imorgon händer väl inget särskilt? Fabian svarade inte. Han tänkte på pepparkakskläder och polkagrisstegar. På en musikant med 6 instrument. Och på att gunga mellan 2 elefantbetar. Fabians fest hade bara